Ja, god afton. Välkomna till Svar Direkt, kvällens gäst, Leif G.W. Persson. Och Leif G.W., jag vill fråga dig, den här mannen, psykopat eller inre demoner, vad är problemet egentligen? Ja, över till dig. Ja, alltså, psykopat, jag har ju fångat psykopater för, jag skulle säga att... Han har funnit sin grej. Han gillar det han gör. Han go with the flow liksom. Go with the flow. För fan. Karn, han grillar ju allt. Han grillar ju hela tiden. Vad är det han håller på med? Jag hörde min snäcka live direkt. Han lägger ut en video. Han håller på att lägga ut en video. Vi går över direkt nu. Över ett kameraman. Över. Tjena, välkomna. Magnus här, vi som är webben och idag. Barbecue time! Burgers! Hawaii burgers! With bacon! Alltså, bacon goes on vacation. Hawaii style. Hej på dig! Götta! Ja, jag saknar ord. Leif G.W. Något sista? Nej, det... Barbecue är tydligen life, Hawaii style tydligen, med bacon, ja. Tack för ikväll, tack för att ni har tittat. Välkomna åter nästa vecka.